Vi går in i nästa del av kursen. Hoppas allt fungerar. Jag har haft lite strul med studion som vanligt, men nu kanske det funkar. Vi är så här grönt redan inte längre, så att vi måste väl det blir gult. Ja, det börjar bli gult, så jag tänker om vi gör så där istället, så att ut och skaka träden. Ja, precis. Nu är det riktigt så här illa är det kanske nej, inte, men nej, det är det inte. Inte än. Nej. Om någon skriver i Slack bara om det låter bra så där. Jag tycker det var väldigt röda staplar på oss, men jag hoppas att det hörs ändå här ljudet. Välkomna till föreläsning nummer, och jag har tappat räkningen, men jag kallar den här B01. Ja, men det blir väl jättebra. Ja, för nu går vi faktiskt in i delkurs B. Och i delkurs B så kommer vi att prata om... kommer vi att börja prata om webbläsaren som vi har utlovat. För nu börjar det roliga. Ja, det har väl varit lite kul hittills också, men... Jo, men det är väl ändå det så... Hela grejen med JavaScript som jag har på med hittills syftar till att vi ska kunna göra de här grejerna i webbläsaren som vi vill göra. Ja, skriva applikationer. För det är det egentligen hela utbildningen går ut på, så är det att skapa applikationer. Ja. Och som jag kommer att visa sen, det kanske inte bara är applikationer för webbläsaren så som vi känner den. Men vi Säkert kan vi väl säga också sen om ytterligare en period så kommer vi att fortsätta använda JavaScript. Men då blir det inte browser utan då står det server eller någonting sånt där. Vad det nu kan tänkas stå. Mm, precis. Jag kommer faktiskt att komma in på det här ganska så snabbt. Vi börjar med ett litet citat, tänker jag. Har vi pratat om Douglas Crockford? Nej, inte så mycket. Han kan ha nämnts. Douglas Crockford har gjort ganska mycket för JavaScript-communityt. Han återupptäckte JavaScript, brukar det säga. Ja, precis. Och har liksom ändå föreläst och pratat mycket kring JavaScript. Han och Brandon Eich, som uppfann JavaScript en gång i tiden, har väl... Brandon Eich har varit lite mer tillbaka, medan Douglas Crockford har varit lite mer framfusig och haft ganska starka åsikter omkring hur språket ska utvecklas, hur man ska använda det och inte ska använda det. Skrivit mycket litteratur. Och du och jag har till och med varit och lyssnat på honom en gång. Ja, träffat honom har till och med en gång. Han har sagt det här citatet, och det vill jag lyfta lite för jag tycker det är relativt vettigt, att the browser is a really hostile programming environment. Alltså att börja, när vi har skrivit koden nu och när vi har suttit i Node, som det har varit i vår kontrollerade miljö, då kan vi vara ganska säkra på att när vi kör programmet om och om igen så kommer det bete sig på samma sätt. Ja, alltså jag tror att det finns en hel del som tycker att Node är en ganska fientlig miljö att sitta och utveckla i också. Ja, så kan det säkert vara, men då har man inte upplevt webbläsaren, och man kanske framförallt har inte upplevt webbläsaren för 20 år sedan. Nej, det var ju en himla skillnad. För när jag började med det här, ja det är över 20 år sedan nu, det är nästan 25, så... var vi mitt uppe i någonting som heter Browser Wars och till och med Browser Wars 1, första browserkriget, när Firefox Netscape Navigator slogs mot Internet Explorer och Microsoft om herravälde över webbläsarlandskapet, och hittade på en massa olika saker, API-er, följde inga standarder, utan man bara försökte lägga in grejer för att locka till sig utvecklare. Det var inte lätt att programmera någonting för miljön på den tiden. Ofta blev det som så att man helt enkelt valde ett spår. Att man valde, jag skriver applikationer som fungerar i Netscape, eller jag skriver applikationer som fungerar i Internet. Dynamic HTML. Ja, precis. Dynamic HTML. Man kanske till och med hade, ni kan tänka en if-sats som stod if Internet Explorer. Det är väldigt nära sanningen. If Internet Explorer, kör min kod, else. Kör den här satsen. Säg byt webbläsare. Alternativt tvärtom. Det fanns olika läger, lite beroende på i vilken tid man befann sig. Det är ett av alla problem, att vi har en splittrad miljö. Vi har olika webbläsare som tolkade saker på olika sätt. Vi har användare här nu som kanske interagerar med vår applikation på ett sätt som vi hade tänkt oss. Eller på ett sätt som vi absolut inte hade tänkt oss, och försöker hitta sårbarheter i vår applikation. För nu kommer vi att skicka vår kod. Koden vi skriver, vårt JavaScript vi skriver, det skickar vi upp till webbläsaren. Vilket gör att alla som har en webbläsare kan gå in och läsa koden, ändra i koden, modifiera koden och försöka ställa till det för våra applikationer. Och hela allt det här sammantaget gör att skriva kod i webbläsaren, vi måste se det som en...
publikplats vi befinner oss på och vara väldigt, väldigt försiktiga med hur vi skriver den här koden. Speciellt när det kommer till säkerhet. Vi har i praktiken inte mycket säkerhet när det kommer till webbläsaren. Men vi kommer att titta vidare på det där också. Men så vad man kan säga är att det vi gör nu är att vi tar ett steg in i klienten. Mm. Och man brukar prata om klient och vi brukar prata om server för att ha den här modellen. Ni kommer känna igen det om ni tittar på kursernas namn. Vi har webbprogrammering på klientsidan, heter den här kursen. Nästa period, om bara en vecka, herregud, så börjar nästa kurs som heter webbprogrammering på serversidan. Mm. Och då kan ni gissa var vi befinner oss på serversidan. Ja, då är vi borta på servern, alltså webbservern. Det som på något sätt presenterar eller ger klienten data, information och också kör mycket av koden. Men i den här kursen så kommer vi att befinna oss här ovanför i klienten. Klienten är ett generellt namn kan vi säga. Den här klient-server-modellen som vi ser här, det är någonting man kan se på många andra ställen. Det kan man väl nämna någonting om också, att det har ju varierat över tiden det här också. Hur mycket det som har skett och på klienten kontra vad tyngdpunkten på applikationen har legat, om de har legat på serverna och det där. Går ju upp och ner. Går i vågor. Det finns idag kanske vi har någon form av balans kan man tycka. Jo, men ett tag så var det väldigt så att det mesta skulle ligga på klienten. Ett tag var det som så att ingenting nästan skulle ligga på klienten för att det inte kunde, för vi hade den här miljön. Ja, men alltså, som när jag började skriva webbapplikationer då fick man hålla till på servern i princip. På servern så pusslar man ihop all HTML som skulle skickas över och presenteras på klienten. Men så är det ju inte alls idag. Nej, utan idag i många fall. Nej, precis. Utan idag kan vi skriva klientapplikationer som vi kommer att se som kanske är helt oberoende av en server till och med. Men vad är klienten i den här kursen? Jo, klienten i den här kursen är webbläsaren. När vi säger klienten, då menar vi i princip hela tiden webbläsaren. Sen kommer vi att se att servrar kan vara klienter och så här. Men det tar vi då. Nu kan vi fokusera på att vi och den kod vi skriver och allting jag kommer att prata om nu inom ramen för den här kursen, då befinner vi oss där i användarens webbläsare och det är det som är klienten. Det mest grundläggande som sker när vi har den här typen av kommunikation som vi måste känna till, det är att klienten kommunicerar mot servern och det gör man med hjälp av en HTTP request. Mm. En förfrågan. Går ni in i webbläsare och så skriver ni eller nu GitLab eller nu.se och trycker enter. Så småningom det som kommer att ske är att det sker en HTTP request från er webbläsare till vår GitLab eller nu-server som står faktiskt fysiskt eller sitter i ett rack här nere, även om den är lite virtuell i det där racket då. Men det sker en så kallad HTTP request och det som händer är att servern behandlar er förfrågan, den kanske kollar om ni är inloggade, den gör lite olika operationer, sen skickar den tillbaka ett svar till er klient, en så kallad HTTP response. Och hur de här ser ut, det kommer vi att komma in och titta på när vi börjar titta på lite hur vi kan skapa sådana här requests och ta emot responses i webbläsaren. Det kommer om några föreläsningar. Men just nu är det bara bra att veta att vi har det här liksom, det här förfarandet. Att det är hela tiden klienten som initierar, i normalfallet i alla fall, initierar kommunikationen mot servern. Nu har vi lite nya tekniker som gör att vi kan också låta servern kommunicera ut mot klienten. Också något vi kommer in på. Vad är det för något vi får tillbaka i responsen då? Det är HTML och CSS normalt sett i alla fall. Och JavaScript. Och JavaScript och så småningom. Man kan säga som så här, om vi tittar på en vanlig sida. Det som kommer att ske här är att HTTP-requesten går från browsern. Vi talar om att vi vill ha GitLab eller nu SE. Och vad det betyder i praktiken är att vi har GitLab eller nu SE-index.html om vi inte skriver någonting annat. Eller eventuellt index.php beroende på hur servern är konfigurerad. Servern kommer att titta efter den här filen, kommer att bygga ihop en HTML-sida av det här och skicka den här HTML-sidan som ett svar tillbaka till klienten så att klienten får HTML-kod. Mm. I den här HTML-koden sen, eftersom ni alla har skrivit HTML nu så vet ni att där kan vi sen länka in CSS, vi kan länka in bilder, vi kan länka in JavaScript som vi kommer att titta på idag. Vi kan länka in olika resurser. Och när webbläsaren då går igenom den här filen så kommer den att hitta att oj, här verkar det som att vi ska ha en CSS-fil. Jaha, då gör den en ny förfrågan till servern. Mm. Kan jag få den här CSS-filen? Servern letar upp CSS-filen, skickar tillbaka den. Går vidare, hittar en bild, gör en förfrågan mot servern, hämtar upp bilden och skickar bilden som ett svar till klienten. Mm. Så det blir ett ganska pratigt protokoll så här. Vi får liksom be om varje resurs. Så i princip en klient, den kan liksom inte existera och ha något innehåll egentligen om vi inte har en server då?
Det är ju en lite intressant fråga. Jo, men alltså, i normalfallet skulle jag säga nej. Utan vi behöver en server för att klienten ska bli ja, men jag bara, det är väl så vi kommer göra i alla fall, ja, här inledningsvis. Ja, precis. Och sen kommer vi in på något som heter service workers. Och då ställer det allting på ända. Men vi kan ju ändå i och för sig konstatera att men någon gång i det här förfarandet så bör en server ha varit inblandad. Nej, jag bara tänker liksom när vi ska börja skriva applikationer. Vi vet ju ingenting om servern. Nej. Men det kanske vi kommer till. Ja, hur vi ska hantera det där egentligen. Ja, ja. Vi kommer ju att se hela. Och saken är att ni har ju faktiskt skrivit kod som skulle kunna köras på den här servern utan att ni vet om det. För att när vi skriver kod i Node, som vi har gjort här nu i snart 10 veckor, så är det ju faktiskt kod som är kompatibel att köras på den här servern också om man skulle vilja det. Men känn till det här, HTTP request, HTTP response. Jag tänkte jag vänder på lite grejer här. Om du kan öppna en webbläsare, nu ska ju Mats få göra grejer. Jag kan ju bara sitta här och diktera, det är ju så himla skönt. Men om du öppnar en webbläsare så kan vi väl gå till den där, till exempel MDN här bara. Den där känner ni ju till. Jag skulle vilja att vi tittar i utvecklingsverktygen här. Och var hittar vi utvecklingsverktygen? Jo, vi högerklickar och kör inspect eller tar vi dem någon annat håll? Inspect. Du kör ju i Edge här. Vi ska se vad, vi kan bara säga det här. Det spelar ingen roll om jag har kört i Chrome eller Edge och vi kommer till varför. Ja, precis så. Vi tittar på nätverksfliken för den kan vara intressant. Här kan vi ju se vad är det för nätverkstrafik som inträffar här och så laddar vi om sidan. Då ser vi att, precis det här jag sa, om vi tittar längst upp här så efterfrågar vi, här fick vi lite redirect. Ja, men då väntar du och gör så här. Jaha, det står engelska i USA. Så. Då ska vi se. Där längst upp så fick vi status 200. Vi fick ett dokument. Och vad det var, det absolut första som kom, det var det här HTML-dokumentet som dök ner här. Vi ser att det var 142 kilobyte stort. Det tog 70 millisekunder att ladda det här i dokumentet. Vad vi inte såg här, det var att den här URL:en du har skrivit in behöver bytas ut mot ett IP-nummer. För det är IP-nummer som vi använder med att kommunicera över internet. Men det där kommer vi också in på när vi går lite mer in på nätverksdelarna så småningom. Men det första vi fick var HTML-sidan. Sen ser vi här att det är en massa andra grejer. Tydligen några fonter som behövdes laddas ner som användes. Vi har lite, inte så lite heller, ganska många olika stilmallar. Vi har JavaScript, vi har bilder här, SVG-bilder, PNG-bilder. Ja, massvis med information. Och då är det här en rätt ren sajt normalt sett. Ändå. Och det går på 0,8 sekunder. Och hämta hem alla de här resurserna. Men varje sån här post som vi ser här, det är alltså en HTTP-request och ett svar tillbaka. Då. Du kan till och med gå upp och klicka på den översta här så kan vi bara se den översta. Ja, precis. Tänk om vi klickar på den. Då ser vi här också. Här ser vi vi ska se här, vi ser headers, vi ser requesten först och främst. Det översta här, det är liksom vad förfrågade vi? Och vi förfrågade den här URL:en. Vi ville ha en get-metod, alltså vi vill hämta någonting. Vi fick en 200 tillbaka på det här. Och sen här nere så ser vi response här. Så vi kan titta på response där uppe. Då ser vi, vad fick vi från servern? Jo, det var det här vi fick från servern. Så att här ser vi HTML-koden så som den kom ifrån servern. Och nu blir det då browsens uppgift att börja tolka det här. Inte med, för då blir man åksjuk. Ja, och vi ska börja titta på hur browsen gör när den får det här. Ta emot den här datan. Men du sitter i Edge. Ja. Jag skulle tycka det var intressant att höra vad alla andra använder för webbläsare här. Så att om ni sitter i Slack nu så svara på den här pollen som dök upp här. Så ska vi se lite hur ni, och då tänker vi, vad använder ni för webbläsare primärt när ni sitter vid en dator och kanske utvecklar eller surfar på nätet eller ja, det är anonymt att rösta här också så att nu vi ska se medan svaren trillar in. Chrome verkar ju vara i stark ledning, men Firefox är stark tycker jag, väldigt stark. Edge så brukar det inte se ut. Nej, det är ju helt klart Chrome 1, Firefox 2, Edge och Safari jämnt skägg just nu. Nu gick Safari om annan där. Jag vet inte vad det kan vara. Det kan vara Brave, det kan vara... Ja, det var därför jag inte... Man får gärna skriva i chatten om man har klickat i annan där. Men jag kan tänka mig Brave som är väl rätt likt Firefox. Det är väl en Firefox... Vi har väl Chrome, gjort det här i olika sammanhang tidigare. Ja. Så brukar det inte se ut riktigt. Nej, inte riktigt. Ska vi ta facit då? Så här borde ni ha sagt. Nej då. Det är alltid kul att titta på lite statistik. Här är det rätt mycket siffror nu då. Jag tar bort oss.
Vi ser, jag har delat upp det här i Sverige och worldwide. Chrome, absolut populäraste webbläsaren. Ganska tveklöst populärast också. Leder riktigt stort. Och den första siffran här, eftersom inte det framgår. Den första siffran är då desktop. Den andra siffran här efter snedsträcket, det är mobilt. Och inom parentes så har vi totalsiffran då. Alltså totalt om vi, på alla plattformar. Då är även tablets och så här inräknade allting. Och vi kan ju se att 66% worldwide har Chrome i dominans då, tätt följt, eller inte så tätt följt, men följt av Safari då på bara 17%. Däremot, om vi tittar på totalsiffrorna i Sverige så får vi en liten annan twist här. Alltså jag måste säga, jag är lite förvånad på Edge. När är de här siffrorna ifrån? Då är de dagsfärska eller? Ja, hyfsat igår. Okay. Sen vet jag inte riktigt, för det är lite svårt med Edge att detektera den nu på grund av anledning kanske. Men ja, så att det var därför jag trodde att den skulle vara lite högre. Ja. Mm. Ja, den borde ju öka. 5% där tror jag i alla fall worldwide var det jag kunde läsa mig fram till. Jag har hittat, ni får själva om ni vill titta på StatCounter här, kan man gå in och titta på lite statistik. Det är ju alltid som så med statistik att man får ju se vad det är vi mäter här egentligen. Mm. Man har ibland sett sån här typ av statistik från utvecklings sajter, till exempel om GitHub skulle presentera sin statistik skulle den se helt annorlunda ut än om Aftonbladet eller någon annan, eftersom det är olika personlighetstyper som tittar in här. Men jag kan bara av det här så kan det ändå vara intressant bara att se ungefär storleksfördelningen. Jag tycker ju Firefox här, det är synd att den inte är större än så här. Ja, men alltså om vi nu tittar på det rent generellt här nu då, om vi jämför med det här, hur det ser ut här kontra de siffrorna som vi fick fram i pollen, så brukar siffrorna vi får fram i pollen påminna mer om det som vi ser här. Ja. Väl? Alltså att det ligger en tyngdpunkt på Chrome och Firefox inte är så stor. Medan här så är det ju, det är ju i princip 50-50 i pollen. Ja, och generellt sett så brukar det vara så, tittar vi på utvecklingsstärka, alltså skulle vi göra en poll på GitHub till exempel, då tror jag Firefox skulle representera en mycket, mycket högre andel. För utvecklare tenderar att vilja sitta i Firefox. Tittar man på, alltså Mozilla som företag är ju en ganska, tycker jag i alla fall, bra organisation för webben som gör mycket gott för webben. Mm. Förvisso insatser från allt ifrån Microsoft till alla företag egentligen puttar väl in lite kulor in i Mozilla också. Men vi hade ju några kollegor som var det förra året var över på huvudkontoret just på Mozilla och tittade, och de sa att det var lite sorgligt för de sitter i ett stort komplex där också Google har börjat flytta in. Och de sa att Google, de tar bara så här våning efter våning och bara hyvlar av och tar över våningsplanen. Så Mozilla har ju haft det ganska tufft ett tag. Så jag hoppas att de kan överleva. För det är också nyttigt att ha den här konkurrensen. Ja, det måste vara fler aktörer. Ja. Mm. Det är ju det som har drivit webben ända från början. Och idag när vi har så väl fungerande standardiseringar med där språken standardiseras så... Så tror jag bara det är nyttigt för att driva konkurrensen. Annars är det risk att hela webben som plattform på något sätt stagnerar. Mm. Vad jag skulle ta upp som kan vara intressant att känna till och som brukar vara en stor skillnad på Sverige, eller där vi i Sverige kanske skiljer oss från resten av världen, och det är just på Safari, och det är just på Safari för mobila enheter där vi ser att skillnaden är ganska stor. Mm. En dubblering då att vi och det beror helt enkelt på att iPhone är väldigt, väldigt populärt i Sverige jämfört med hur det ser ut i andra länder. Och det drar ju givetvis upp, eftersom Safari är default webbläsaren i iOS, så drar det också upp statistiken på mobil för Safari. Så runt hälften av all mobiltrafik går via Safari. Då. Mm. Varför behöver vi känna till det här? Varför behöver vi veta att det finns olika webbläsare, tycker du? Ja, för ett antal år sedan så var det här ju oerhört viktigt. Mm. Det är inte lika viktigt idag. Mm. Och än mindre viktigt kan man ju tycka då sen att det har blivit mer konsoliderat, kan man väl säga, runt omkring vilka motorer som används egentligen av respektive webbläsare. I princip så är det ju många av de här som delar samma motor, precis som det är på bilar. Ja. Det sitter olika bilmodeller och allt möjligt sånt där, men det sitter samma motor i. Ja, exakt, så är det ju på webben också. Och det gäller att vara medveten om att bara för att jag nu sitter och utvecklar i den här miljön, och det här är just skillnaden då mot när vi har suttit i Node, om vi sitter i Node 15, eller vad sa du, hade precis släppts nu.
Och vi bygger vår applikation för det och så skeppar vi ut det. Alla andra som kör Node 15 kommer att fungera på samma sätt här. Men just nu när vi är webbläsaren, så bara för att det fungerar i Chrome så är det inte säkert att det kommer att fungera på samma sätt i Safari till exempel. Just det, något ord måste vi säga om den här också. Internet Explorer lever faktiskt fortfarande. Det här var ju en av de stora problemen när jag utvecklade mycket för 20 år sedan, så var det just Internet Explorer. Eftersom Microsoft var lite för stora för sitt eget bästa. För att uttrycka det snällt, de hade goda avsikter med vad de gjorde, men de gick emot standarderna väldigt ofta. De försökte skapa de facto standarder istället. Ja, genom att vara så stora som möjligt. Och det ställde till det problem för oss utvecklare som försökte, jobbar man enligt standarden så fungerar det inte Internet Explorer, så man var hela tiden tvungen att dubblera sin kod och ha en massa sådana. Men nu ska ju inte, jag har till och med gråat ut loggan där borta, för Internet Explorer idag, jag tycker inte vi ska se Internet Explorer som en webbläsare längre. Det var det en gång i tiden, men idag är det vad vi kallar ett kompatibilitetsverktyg. Mm. Det är inget mer än så. Alltså det är ett verktyg som vissa organisationer kanske måste använda sig av i vissa fall för att koden är så fruktansvärt gammal. Men det är ingenting som man ska använda. Men det är väldigt många, tror jag, som sitter i den sitsen. Ja, så kan det vara. Precis. Ja, men så här, Samsung Internet är också på mobilsidan då. Man har Samsung-telefon. Antar jag att de fortfarande har sin egen webbläsare. Oprah var ju stark för. Nu är den väl främst förpassad egentligen till att kanske köras på mobila enheter. Speciellt när man har så kallade mycket feature phones. Alltså inte smartphones utan versionen innan smartphones med ganska billiga enheter. Där man ändå kan surfa, men då Oprah ligger som en proxy emellan och komprimerar bilder och så här. Så den används i stora delar av världen, men procentsiffrorna är rätt låga. De har varit mycket högre förr i tiden. Ja, vi kan väl bara också snabbt titta lite på hur det ser ut då. När jag började med det här, då jag minns att vi höll på att undervisa lite i WAP och så där. Fanns ju på den tiden runt 2000. Men mobil har ju tagit ganska mycket av marknaden. Worldwide så är faktiskt mobil sedan något år tror jag tillbaka har konstant högre användning än desktop. Okay. I Sverige däremot så har ibland mobil högre användning än desktop. Och när är det? Jo, du får gissa. Det här vet ju inte de, så kanske jag sätter det på podcast. Högre användning? Att fler använder mobil ibland, inte alltid. Ja, vadå, menar du, vadå, nyår eller vadå? Nej, sommaren. Ja, på sommaren så ligger faktiskt mobilanvändningen på 54% och desktop på 41%. Mm. Men sen nu när vi är på hösten så skiftar det. Sen kan man ju undra egentligen med tanke på som corona och alla förändringar och sånt där. Ja, det ser ut då. Precis. Ni kan gå in och titta där nere på Global Statkanten så kan ni kika runt lite. Men alltså, bara så att säga, försäljningen av datorer har ju... Ja. Precis. Gått upp enormt mycket den senaste perioden. Ja. Men vad vi kan dra för slutsats av det här är att vi kan diskutera procentsatsen upp och ner. Men man kan säga att mobil och desktop är lika viktiga idag. Vi kan inte säga att vi bara utvecklar för den ena eller den andra. Utan vi behöver troligtvis koncentrera oss på att bygga applikationer som fungerar på både och. Tablets blir ganska i mångt och mycket likt en desktop-upplevelse. Men faktiskt tycker jag att när man tittar på trenderna långsiktigt så faller det lite. Okay. Vi får se vad det innebär. Ja, hur ska vi göra då? För vi vill väl utveckla nu då. Vi tycker väl att ur ett demokratiskt anda så bör vi ju utveckla så att det fungerar för alla. Ja, men alltså finns det något skäl till att om vi nu tittar på det här med utveckla för alla. Varför väljer då många att hålla sig till Firefox respektive Chrome? Mm. När man utvecklar, vad är det för någonting som är så speciellt bra med de här två? Jag tror att det handlar lite om, alltså anledningen till att Firefox är så populär är för att den var den första webbläsaren där det, som faktiskt tog utvecklare på allvar. Mm. Och de var först med att se till att utvecklarna hade bra verktyg inbyggda i webbläsaren, om inte annat som, i alla fall som plugin som man kunde utveckla med. Och det gjorde nog att många har förälskat sig i Firefox och kanske vill fortsätta med den. Chrome tog också det på stort allvar. Microsoft gjorde det inte riktigt från början, men har på senare år tagit det. För det är därför de kör, ja det kanske vi kommer till. Kommer till det. Men man kan väl säga idag att oavsett om du sitter i Chrome, Safari, Edge eller Firefox så är det inga större problem idag när man sitter och utvecklar. Men vi måste tänka på det här att alla sitter inte på den upplevelsen. Många sitter på äldre webbläsare och vi måste helt enkelt
analysera vad är det för målgrupp vi har, vad har vi för regulatoriska krav på oss. Det kan ju vara som så att vi måste se till att uppfylla vissa krav, för vi jobbar på en myndighet eller vi jobbar med en viss kravspecifikation. Så att det där är någonting man behöver se upp med. Mm. Men för att göra det lätt för oss då, så i kursen så har vi sagt som så att här bryr vi oss inte så mycket om kompatibilitet. Det ska fungera i de moderna nya webbläsarna. Ni har möjlighet att testa på de nya API-erna som kanske släpptes i Chrome. Jag vet inte, vad är vi på, 84 eller något sånt där? 85, 86 kanske. Ah, jag har tappat räkningen. Men absolut, det är helt okej att testa på det där. Och vi har väl kravet i mångt och mycket att det ska fungera i Chrome eller Firefox. Finns Edge på Mac nu? Det har jag ingen aning om, för jag har ingen Mac. Nej, jag bara för mig. Nej, så är det. Jag läste något om att den kanske har släppts till Mac också. Men ja, funkar det i Chrome eller Firefox så är vi nöjda. Men ni kommer också märka att Chrome och Firefox, de ligger väldigt nära varandra i vilka API och sådär de stödjer. Så det brukar inte vara några större problem. Vi har två sajter. Vi har Can I Use. Frågan är om jag kan klicka mig in på den om det överhuvudtaget fungerar. Det blir jättebökigt. Fast det är lite jobbigt här. Så. Här kan jag just utmärkt om vi undrar över om någonting störs. Vi har jobbat med ESM-moduler. Kanske inte kan skriva så. Jag måste nog skriva. ECMAScript modules. Jag fick inte det jag trodde. Jag ska kanske testa till någon. Jag tyckte jag såg någon där, va? Modules skriver vi istället. JavaScript-moduler via scripttaggen, det här kommer vi att titta på alldeles strax. Men det är JavaScript-moduler det handlar om, och vad stöds det i? Ja, men då ser vi här vilka webbläsare stöds. Det stöds i Edge, det Firefox, Chrome. Det stöds inte i IE, men som sagt, det är ingen webbläsare. Jag förstår inte vad jag gör här. Det funkar i Opera och Safari och Samsung Internet och så vidare. Så det här verkar ju vara någonting som är väldigt safe att använda. Men här kan man alltså gå in och testa de här. Om man har något nytt API, vi kommer att prata om imorgon. Min muspekare syns inte på min skärm här, så att Selectors API till exempel. Selectors API, ja, men det verkar ju vara väldigt, väldigt väl spritt, så det där är ju någonting vi absolut kan använda. Så bra sajt om man vill kika lite, och ni vet ju också att ni kan använda MDN. Då ser man ju längst ner på sidorna i vilka webbläsare en viss till exempel funktion fungerar och sådär. Så det kan ni få göra. Ja, då ska vi se. Nu måste jag tillbaka här på något sätt. Zoom. Edge verkar finnas för Mac. Ja, men jag hör mig att den kanske dök upp där. Då ska vi börja titta på det här med att skriva JavaScript. Och vi kommer börja den ändan att vi kommer börja titta på att skriva lite JavaScript här nu. Sen kommer vi att titta på varför vi gör det här också. Okay. Men vi börjar i den här änden. Vad ni ser här, ni har ju alla skrivit lite HTML och CSS. Det här är ju ett extremt enkelt exempel vi har här. Med en bild och lite rubriker och lite sådär. Skulle vi översätta det här som vi såg på förra sidan till HTML så skulle det se ut på det här sättet. Vi tittar uppifrån, vi har en doctype givetvis och talar om att det här då är en nyare version av HTML. Den ska ni aldrig glömma bort. Vi har talat om att vi har en HTML start tag, vi har en head element och vi har ett body element här. De två stora delarna på sidan. I headen så har vi lite metataggar, vi har en länk för att länka in ett style sheet, det är inte helt ovanligt, vi har en title. I bodyn så har vi en H1, vi har en article som i sin tur innehåller rubriker och en liten bild och sådär. Det här är ju vad den HTML-kod vi behöver producera för att se det resultatet som var på förra sidan. Nu kan det vara lite intressant att känna till då att det här som vi tittar på här, det är, de här elementen, det är egentligen ingenting annat än vad ni också har jobbat med att göra under de här 8 veckorna. Det är inget annat än egentligen under huven klasser och JavaScript-klasser som ärver enligt en viss arvskedja. Så om ni tittar på det här så kanske det inte är helt obekant, va? Alltså om vi tar det här elementet här nere, vi har en image här. Så om jag kan peka. Där har vi en image. Nej, så kan jag inte alls göra. Men vi har en image långt ner på sidan. Pipeline status står det där. En image. Det är ett HTML-image-element. Det är av typen HTML-image, eller inte av typen, jag ska säga instansen HTML-image-element. Och ett sånt här element, den har två egenskaper. Den har lite fler egenskaper, men vi vet att den har en alt som alltid bör finnas, och den har en source.
Men vi ser ju när vi tittar på den här taggen så har vi också skrivit ett ID där ute. Men ID ligger då inte på den här klassen HTML Image Element. Utan då får vi gå uppåt i arvkedjan. Och då ser vi att HTML Image Element är även från någonting som heter HTML Element. Här skulle du kunna tänka sig att det finns vissa egenskaper som är generella för alla HTML Element. Går vi vidare upp så finns det någonting ännu mer längre upp i den här kedjan som heter Element. Som är väldigt generellt element. Och där ligger i det. Ja. Men man kan bara liksom tycka här nu är jag. Jag behöver inte ens spela dum. Men alltså HTML-element och element, det är inte allting HTML-element på en webbsida. Nej, jag skulle vilja säga att det inte är det. Vi kommer se sen att vi har till och med ni ser att det står node där uppe. Det finns alltså saker som inte ens är ett element. Jag har ju släppt det. Ja, men det här är en annan. Det är en nod. Okay. Man brukar nämligen prata om element och noder. Mm. Kommer återkomma till det. Speciellt blir det aktuellt imorgon då. Vi kan väl se det som att den här kolumnen ovanför dig här, det som vi ser på skärmen här just nu då, i mångt och mycket. Mm. Alltså olika typer av element, men det finns en arvkedja. Så de blir mer och mer specialiserade ju längre ner vi kommer här. Mm. Sen har vi något som heter event target där uppe efter nu. Vi behöver inte bry oss om det nu, för det är sånt som kommer mycket senare. Men vad jag vill bara visa med den här bilden är egentligen att det här ni har lärt er nu med arvkedjor och så vidare. Ja, det är exakt det som händer i webbläsaren. Så alltså HTML på något sätt finns representerad som objekt på något sätt inuti webbläsaren. Yes. Yeah. Okay. Den här textrepresentationen vi ser, det är ju inget annat än kod. Mm. Och det är ju någonting som förs över från servern till klienten i det här formatet. Men sen när klienten, webbläsaren, tar den här texten, då kommer den att parsa igenom det här. Och översätta det och se att aha, här har vi en head. Då behöver jag göra typ, lite fult säga nu då, new head, HTML head element. Mm. Så gör den en ny head och i den ska vi ha en new meta element. Och så gör den upp det här och lägger sig till beroenden och så vidare. Så den modellerar upp det här utifrån er HTML-beskrivning egentligen. Och utifrån det där då får vi det här. Som är någonting som vi kallar ett en dokumentobjektsmodell, ett dokumentträd. Tittar vi på den här så det är väl ganska begripligt. Alltså att längst upp så har vi HTML och HTML i sin tur har två child nodes eller två barnnoder här, head och body. Ja, jag ser ju hellre på det här viset än börjar fundera på massa objekt som ligger och som har referenser till varandra. Ja, precis. Det här är ju en ganska tydlig och enkel modell. Här ser vi också en förklaring till varför vi inte... Alltså det är ganska noga när vi skriver den här HTML-koden. Om vi tar exemplet med H1 här nere där det står pipeline status. Vi skulle ju inte kunna ge oss på här att H1 hade börjat utanför då article som är ovanför och avslutas inuti article. Alltså att vi nästlar det här fel. För det är ju helt omöjligt att beskriva det i en trädstruktur i så fall. Utan för att kunna beskriva en trädstruktur på det här sättet så måste vi se till att nästla våra element korrekt. Mm. Och det är också som så att vad webbläsaren kommer göra om ni skulle skriva fel. För det är ingenting som hindrar er att skriva fel i er HTML-kod. Mm. Men vad webbläsaren gör när den parsar det här, det är att den enligt någorlunda idag specificerade regler försöker gissa sig fram till vad ni egentligen menar. Och då kommer vi att få ett någorlunda konsistent... Det här felet ni producerade kommer att bli någorlunda lika i alla webbläsare. För det finns faktiskt standardiserat hur man ska tolka fel till och med idag. Men det vi ser där borta, ja, men det är ju en enklare beskrivning är ju... Det här är strukturen som vi ser ovanför här nu då. Och det här kallas dokumentobjektmodellen. Och det här är väl ett av de absolut viktigaste så kallade API-erna. Eller rättare sagt, den här modellen är en av de absolut viktigaste modellerna vi har att förhålla oss till i webbläsaren. Den här kommer vi att jobba jättemycket mot. För allting egentligen som vi gör i våra applikationer handlar om att modifiera det här på olika sätt. Mm. Tänk er själva, jag kanske tjatar mycket, men vi tar Facebook som exempel. Någon postat inlägg, då vet ni att om ni är inne på Facebook så kanske du... är vi tillbaka? Frös allting? Det skulle bara vara intressant att veta. Så allting... Palle skrivs lite nu, Johan. Ja, vi får se. Allt frös, ni är tillbaka. Mm. Jädra skumt. Mm. Ja, jag trodde att chefen var inne, men det var en annan gäsp. Nu hoppas jag att det inte gör så. Ni får skrika till i chatten om det händer igen. Så, men det verkar som att det var en kort tid. Nu tappar jag tråden däremot. Jag kommer inte ihåg vad du sa. Nej.
Ja, det här är en viktig modell Facebook i alla fall. Facebook skjuter in i... Ja, och vi är påverkade. Alltså, allting vi gör, det går ut på att påverka den här modellen. Lägga till, ta bort noder och så vidare. Det är det som kallades en gång i tiden dynamisk, ja, så här, dynamisk HTML kallade man det där. För att man kunde dynamiskt påverka HTML. Men idag kanske vi inte kallar det så. Utan det handlar snarare om att vi modifierar det här domträdet. Då. Men det här gäller att känna till att det bildas ett sånt här träd. Och de är ganska lätta att se framför sig. Man läser det rätt så fort. Men, oj, nu skvallrar jag lite. Men, det är inte bara som så att det här sker för HTML. För vi sa att vi har CSS också. CSS är ju... Ja, det påverkar onekligen hur elementen presenteras. Ja, definitivt vad användaren ser. Så här har vi lite, det här såg ni inte, men vi tänkte oss att vi har lite CSS-kod här då. Då gör man samma sak här, att webbläsaren bygger upp något som kallas en CSS-objektsmodell på liknande sätt. Den konstaterar då att okej, det finns ett antal element här som kommer att visas för användaren. Vi bryr oss inte om de som inte visas. Head-element och sådana här saker, det skalar vi bort för det är inte intressant. Utan det är de här elementen som vi ser här, article, h1, image och så vidare. Det är de som visas för användaren och det är de vi liksom fokuserar på här nu. Mm. Sen har vi ju det här med cascading style sheets, att på något sätt egenskaper ärvs vidare ner. Om vi tar vad har vi för exempel här? Ni ser font family till exempel. På body här så har jag skrivit font family roboto sans serif. Det här är då en CSS-egenskap som ärvs ner. Mm. Så den här flödar ju ner hela vägen, så vi ser att även H1 till höger här, den har det, och artikeln har fått den här fonten, och artikeln så H1 har den här fonten och så vidare. Och det här är ju helt enkelt för att... Så imagen har inte fått den? Nej, för att en image har ingen, ingen text. Nej, precis. Mm. Så den får inte den. Men de andra har fått den här. Och det här får man ju titta, det vet ni säkert. Men det får man ju titta i CSS-dokumentationen och se. Den här egenskapen som jag introducerar. Är det någonting som ärvs ner i det här trädet? Eller stannar den på den översta nivån? Då? Vi ser också, bara att notera, det är viktigt att notera att H1 där. Då står det display none här. Precis ovanför ditt huvud. Display none är ju en instruktion för att tala om att det här elementet ska inte visas överhuvudtaget. Mm. Den ska vara helt osynlig. Det finns ju också visibility hidden. Det gör ju att... Då finns det en kvar i domstruktur. Ja, precis. Den tar upp sitt utrymme på sidan. Men den är helt genomskinlig kan man säga. Men display none, då är den borttagen helt. Mm. Det blir viktigt här i nästa steg nämligen. Så det här är nog inte heller så knepigt. Vi tar alltså de element som behöver påverkas och som bygger webbläsaren upp den här typen av modell. Nästa steg i det här då, det är att webbläsaren kombinerar de här två. Då har vi ett DOM-träd, vi har ett CSS-träd. Vi slår ihop dem där och får det som vi har ovanför mig här som heter då Render Tree. Och det är det här som så småningom är tanken ska visas ut på sidan för användaren. Den som jag tycker mest är intressant här är ju den där H1-display-namnen. Liksom ja. Man ser effekten av det verkligen. Att det finns ju ingen gul låda för H1 längre. Den är borta för att här har vi sett då att den här ska inte visas. Då tas den bort ur Render Tree. Det finns liksom ingen anledning att lägga krut på den. Men H1 som finns under Article, den finns med. Den finns ju med. Så den kommer ju fortfarande att finnas kvar. Så man kombinerar de här tillsammans då. Head, title, link, det är också ointressant. Mm. Det ska inte visas på sidan så att det skalas också bort i det här. Så det här är det som nu webbläsaren har att jobba med. Den bygger upp den här modellen internt och nästa steg i det här är egentligen att presentera ett resultat till användaren. För nu har vi läst in CSS, vi har läst in HTML, kombinerat de här. Nu måste vi rita ut det här också. Kan inte gå tillbaka. Framåt den. Tänker jag. Mm. Måste det se ut så här i huvudet på mig när jag sitter och kodar då? Nej. Vad har jag för glädje av den här informationen? Vi kommer lite till vad vi har för glädje av det här. Det kanske dröjer någon föreläsning eller två till vad vi har för nytta av just det här. Däremot så att känna till att domen är den här strukturen, det är jätteviktigt. Att det här med CSS-objektmodellen och Render Tree kan vara bra att veta om, men det är viktigt att känna till att det sker någonting som heter rendering i alla fall av sidan här. Jag kan ju liksom se saker och ting här som mycket, mycket tydligare med den här bilden, som till exempel här med display none-effekten. Jag kan ju sitta där och knacka min HTML, här har jag min domstruktur, men det är ju inte sant. Nej. För det beror på vilken CSS som appliceras på. Precis.
på det hela, utan det är ju rendered 3D, det som är den intressanta delen egentligen. Ja. Så i det fallet när jag skriver en JavaScript-kod som ska kommunicera med den här, liksom, jag kommer ju inte hitta någon H1 här nu då, som inte, alltså, som ligger direkt under body-taggen, för den finns ju inte. Nej. Och det skulle kunna vara en sån här sak att till exempel artikeln här, om den istället hade varit display namn på, så kanske vi behöver jobba väldigt mycket med tunga operationer mot den i vår JavaScript. Mm. Då är det ju typisk grej att veta om då, att det är display namn på den, så men den dyker aldrig upp i rendered tweet. Så att den påverkar liksom inte prestandan på sidan när den hittas om. Så det finns ju lite sådana där saker som kan vara vettigt att känna till. Men jag tror det är bra att bara veta om att, att det här kan hända i webbläsaren. Ja, vad är det som händer? Okej, vi har läst in och parsat HTML, vi har gjort domen, vi har läst in CSS:en och konstruerat CSS-domen. Jag har inte riktigt skrivit rätt här, så det är bara stavfel. Vi har skapat render tree, det har webbläsaren gjort steg 3, det var de här tre vi såg. Nu är det då dags för tre ytterligare steg här i det här. Och det första som händer, det är någonting som kallas då en layout operation. Man tar den här render tree och sen så bygger webbläsaren upp en modell över hur alla saker ska ligga i förhållande till varandra. Hur ska de här boxarna ligga i förhållande till varandra när CSS:en är applicerad? Ska de ligga framför varandra, bakom varandra, så här sätta axlar och grejer? Och hur det här ser ut i webbläsaren, det tänkte jag du ska få visa. Så om du öppnar din webbläsare så går vi in på, vi kan ta GitLab kanske. Ska vi göra det? Ja, det vet jag inte. Ja, eller så tar vi, kan testa den här MDN, hur den ser ut. Kanske vet jag inte. Nej, inte jag heller. Då kan du gå in på More, där de där, vi har öppnat utvecklingsverktygen, vi går in på de där tre punkterna där uppe. Och så tar vi More Tools, har vi där, och där kan vi titta på Layers. För här kan vi nämligen se hur hela liksom... Finns det några andra intressanta och förskräckliga massor? Ja, det finns mycket, vi kommer komma in på en del. Det finns en som heter Rendering där nere också. Ja, ja. Men Layers var det. Så. Layers, då ser vi här att sidan som vi just nu tittar på har modellerats upp av webbläsaren och allting har lagts ut i layers här. Okej. Ska vi se om du lyckas zooma in och... Jag vet inte om det var stor. Men... Ja. Nej, det hjälper nog inte. Och du kan inte bara zooma in med scrollhjulet. Nej, då blir det så. Annars får vi ta GitLab-sidan. Den var väldigt lång. Ja. Vi ser ju, alltså det här, vad vi kan se nu, det är svårt att se, men om man lyckas zooma in lite så kommer man att se att det ligger lager ovanpå vanga. Ni kan själva testa detta. Vi ska se. Gå till GitLab. Så gör vi likadant här då. Mm. Men det finns väl den där spara där och layers där. Kan minska den lite till kanske. Nej, den är rätt så minskad. Fick inte samma resultat den gången som vi fick sist. Nej, men jag var på en annan sida då. Så. Där kan vi gå in. Nu ser vi. Det här är ju lite intressant. För här kan vi nu se hur sidan ser ut. Och vi ser också vad det är som visas för användaren just nu. Men den har alltså ritat upp allting. Skulle vi börja tilta där så skulle vi se att den här toppbaren till exempel, att den ligger på ett eget lager. Ja, där ser vi det ganska tydligt, va? Att den ligger över allting annat. Trycker du på hamburgermenyn här nu ute i fönstret på sajten. Den. Så ser vi hur den glider in i det som är vyn för användaren. Så att allting finns uppgenererat utifrån den här modellen. Och nu handlar det helt enkelt bara om att låta webbläsaren på något sätt bedöma vad är det användaren ser och tala om för en annan del i webbläsaren här, att den ska rita och plotta ut vissa delar på skärmen. Så det här kan ju vara ganska, ganska vettigt att kunna gå in i alla fall och titta på. Ibland sitter man och undrar hur saker och ting ligger i förhållande till varandra. Då. Jag tror vi fick en fråga här också. Om man har ett villkor för displaynamn, till exempel en checkbox i förbocken, så ska det vara displaynamn. Hur ser det då ut i renderstrukturen? Ja, alltså när själva
själva elementet kommer hela tiden att vara antingen display none eller display inline eller block då. Så att antingen så är den med i domen eller så är den, eller förlåt, är den med i renderingsträdet eller så är den inte med i renderingsträdet. Mm. Och det betyder ju att om ni har en switch och så switchar ni den från display none, den är inte med i rendertree, till display, då kommer hela den här biten här att göras om. Vi kommer att ha, ja, domen såg ju förvisso likadan ut, men CSS-objektmodellen förändrades, vilket betyder att eftersom CSS-objektmodellen förändrades så kommer rendertree att genereras om och hela det här flödet kommer att upprepas och allting kommer att ritas om. Så att då går den igenom, kan man säga här, steg 2, 3, 4, 5 och 6 återigen då. Jag sa inte det här, men femman är faktiskt det här att de här lagarna ritas då. Det är det som kallas paint operation. Och den sjätte då, composition operation, det är det som sker när vi väljer ut vad är det som ska visas och det faktiskt visas som pixlar på skärmen så småningom då. Det är inte jätteviktigt att känna till exakt de här fyra, fem och vad som händer i vad här. Men det är viktigt att känna till att nästan det som frågan var här, alltså att vi behöver gå upp och göra om. När någonting ändras i domstrukturen till exempel, ja, då får vi liksom göra om allting för vi får ett nytt renderingsträd. Så att hela den här processen körs liksom varje gång vi gör en förändring. Och vi kommer att titta lite mer i detalj kanske lite senare på hur det där kan påverka vår prestanda. Här har vi de här stegen då, bara en annan bild. Ja. Vi går vidare, för jag har så himla mycket att gå igenom idag. Så, vad är det som sköter det här? Alltså, vad görs allt det här? Doom Construction, CSS, vem är det som hanterar det här? Webbläsaren. Ja, webbläsaren gör det. Ja. Och webbläsaren i sig består av massvis med olika komponenter. Det här är taget från en konferensartikel som ni hittar länken till här nere. Den bästa liksom ändå beskrivningen av komponenterna i webbläsaren som jag lyckats hitta dokumenterad någonstans. Och jag tycker att den här räcker för att ändå få en ganska bra bild över vilka delar som vi har hittat i webbläsaren. Mm. Längst upp sitter vi ett användargränssnitt och det har ju alla webbläsare. Det rör sig alltså om framåtknappar, bakåtknappar, URL-fält, scrollbars, de bitarna. Det sköts i user-interfacet. Vi har sen det vi kallar en browser engine och det är browser engine som tar hand om de här stegen, förutom kanske det sista compositioning operation, för den, där tar vi hjälp av det som Mats sitter i vägen för, om vi tar bort oss, det som heter UI backend, det är det som sköter själva utplottningen ut i pixlar på skärmen då. Vi har en JavaScript engine här nere som browser engine kommunicerar med. Det är där vi skriver vår den som tolkar vår JavaScript kod. Kör vi det här i Chrome så är det V8, samma som vi har suttit i Node till exempel, som används i det fallet. Vi har vårt nätverksmodul där borta, det är den som sköter kommunikationen gentemot nätverket. Det är alltså inte browser engine som själv måste skicka nätverksmeddelanden, utan vad browser engine gör är att säga: oj, här behöver jag en bild. Då kan jag säga till nätverkslagret att hämta den här bilden och servera den till mig. Och så tala om för mig när det där är färdigt. Så kommer nätverkslagret att presentera en bild till browser engine. Och vi har ovanför mig här något som heter Data Persistence Layer. Och det är här vi kan spara data i webbläsaren. Vi kan spara ganska mycket data i webbläsaren på lite olika sätt. Och allting det hanteras då av den här. Är det någonting som ibland sker på automatik? Eller liksom är det någonting som man som utvecklare liksom aktiverar den saken, eller hur? Ja, både och. Det kan vara, det skulle kunna vara cachning till exempel. Alltså om vi går in på en webbsida och så besöker vi den webbsidan igen, då kommer ju webbläsaren ha sparat ner delar av den gamla webbsidan så den slipper ladda om alla resurser igen om inte resurserna har förändrats. Så det kan vara den delen. Vi kan som utvecklare styra vad vi vill som ska cachas, och vi kan även välja om vi vill spara data här persistent i webbläsaren. Så att när användaren kommer tillbaka till den här sajten så finns datan ifylld, trots att kanske den här användaren inte har något konto på servern eller något sånt där. Layers-fliken hittar inte layers-flikar. Det beror nog lite på webbläsare, men i Chrome-baserade så finns den i alla fall under More Tools. Jag vågar inte svara på hur det ser ut i Firefox om den finns där, men det borde gå att hitta ungefär samma även där. Det är inte jätteviktigt. Och det kan vara att det heter någonting annat i Firefox och presenterar det på ett lite annat sätt. Den här vill jag att man ska känna till. Jag vill kunna fråga, vad är en browser? Vad gör browser engine? Och då tycker jag att ni ska kunna svara på det. Man kan se lite olika namn. I vissa fall så delar man upp browser engine i rendering engine och browser engine. För att skilja då på lite på
vilka av de här stegen som görs i vilken modul då. Men för enkelhetens skull tycker jag det är bättre att vi slår ihop de kallade browser engine. Det är oftast det som vi brukar se i dokumentation. Och de två viktigaste komponenterna just nu att ha reda på det är browser engine och JavaScript engine i det här fallet. Ja. Ska vi namnsätta de här lite? Det kan vi väl göra. Du sa ju någonting här om att det spelar ingen roll om vi kör Edge eller vi kör Chrome. Mm. Och det beror ju på det här. Att det är faktiskt som så att idag så använder Chrome, Opera och Edge samma JavaScript engine. Kan vi bara säga det? Det beror på vilken Edge-version man har ju också. Ja, det finns någon sån här Edge Legacy tror jag som använder en gammal version. Men den har jag släppt. Jo, men bara för att det är Edge så behöver det inte vara det som står här. Utan det måste vara en nyare version av Edge. Ja, precis. Men för, vad är det ett år sedan de deklarerade att de gick över den här stilen? Ja. Så det betyder att Microsoft, Google och Opera i det här fallet, de delar alltså browser engine. De utvecklar eller underhåller och utvecklar samma browser engine och använder samma browser engine. De använder samma JavaScript engine. Yep. Och faktiskt tror jag också samma network. Layer. I alla fall gör Opera och Chrome det, så att det kan vara fler delar här som är gemensamma, men framförallt browser och JavaScript engine är samma. Och de här kan vara lite bra att känna till, för att det här är ändå namn som blinkar förbi ibland. Och Blink är då browser engines namn i Chrome-baserade webbläsare. Och de använder också V8 som JavaScript-motor, och V8 känner vi till, för det är samma som används i Node. Därmed är det inte sagt att bara för att saker och ting fungerar i Node så kommer det att fungera också i webbläsaren, för det beror på versioner och features. Eller tvärtom. Det kommer tidigare i regel i webbläsaren. Nu har Node kommit i fatt. Ja. Så Node 15 fixar det till. Ja, jaha, så där till och med. Ja. Så då är de hyfsat i synk i alla fall. Ja, vad jag vet. Men det finns säkert massa nya saker som inte är i synk. Ja. V8 är den absolut mest populära JavaScript-motorn, är den man hör mest om. Vi hade problem med Replace All här för några veckor sedan. Det problemet har vi inte idag längre eftersom det finns numera i Node också. Ja, men då måste man uppdatera Node. Japp. Ja, och ni ser ju vad de andra heter här. WebKit här, den hade ju faktiskt browsern i den här. Den körde både Safari och Chrome en gång i tiden. Om vi går tillbaka, vi får gå tillbaka 5-6 år, så körde de samma browsern i den. Men de hade två helt olika synsätt på det här. Safari ville behålla mycket av funktionaliteten för bakåtkompatibilitet, medan Chromium-teamet ville scrappa det mesta och skriva om från början. Och till sist så kunde de inte samsas, så då valde Chromium-teamet att forka ut det som då heter Blink. Så att de har ändå samma, WebKit och Blink har ändå samma bas en gång i tiden, men det är två olika projekt numera då. Det här är egentligen, och det är det här vi säger då, att det här är egentligen viktigare än vilken webbläsare man kör. Ja, det är bara paketeringen. Ja, precis. Och då kan det ju vara som så att vissa av de här, då Opera kanske har vissa funktioner i UI-gränssnittet som man tycker är trevligt, då kan man köra den. Och man kan nästan ge sig på att funkar det i Chrome så kommer det att funka i Opera, för det är samma motor i bakgrunden och samma med Edge då. Så i praktiken har vi tre val. I praktiken. Mm. Skulle ni köra i Brave till exempel, ja, men då ligger den här på Gecko-spåret med Firefox. Och det finns ju massvis med open source webbläsare som använder de här givetvis. Mm. Eftersom jag tror att allting här är open source. Jag vågar inte svara på JavaScript Core, fast jag har skrivit WebKit där. Då misstänker jag att den också är open source numera. Men Blink och V8 är väl det garanterat. Så att, ja. Mm. Det går ju att skriva sin egen webbläsare om man tycker så att det är värt att lägga sin tid på. Men bra i alla fall att vi har lite diversifiering här. Ja, då har vi kommit in på att börja titta lite mer i detalj då på vad som händer när vårt dokument kommer ner och hur vi kan börja skriva JavaScript. Men jag tänker att vi tar en 10 minuter innan vi börjar med det. Ja. Ja, då så. Ska vi börja på lite riktigt här då med och se vad som händer. Det har vi inte gjort innan. Men. Det blir lite teoretiskt, men det är lite viktigt också. Det här som vi kommer att prata om nu är faktiskt viktigare än vad man kan tro vid första anblicken faktiskt. Vi ska titta nämligen på vad som händer då i browser engine här när de här dokumenten börjar parsas. Mm.
Alltså, och med parsa så menar jag alltså att webbläsaren då läser HTML-koden och tolkar över det här till att göra en domstruktur av det. För att så småningom också då rendera upp det här givetvis. Den blå linjen som vi ser här, det är själva det här då, doom-parsningen som sker. Alltså att vi läser igenom HTML-koden och försöker översätta det här efter bästa förmåga till ett doom-träd. Och även under tiden som vi gör det här så kommer vi upptäcka att vi behöver ladda externa resurser såsom CSS, den gröna eller den mer, vad är det, rosa färgade. Jag har inga bra färger för en färgblind. Nej, det kan ju vara så. Men om vi tittar uppifrån, om vi kallar lager 1, 2, 3 och 4, där det fjärde är den här långa blå doomparsningen. Så lager 1 och 2, där har jag lagt bilderna, och på lager 3 så ligger då CSS. Det spelar ingen större roll, för bilder och CSS-kod hanteras på samma sätt nämligen. Men vi ser vad som händer här, va? Att börja på den här punkten från höger och sen så går vi åt vänster, och ganska så omgående så hittar vi då att det finns en style sheet. Och vad webbläsaren gör, eller browsern gör, är att tala om för den här nätverksdelen eller nätverkskomponenten i webbläsaren att hämta den här style sheeten. Släpper den det. Sen fortsätter den och så kör den, och så till sist så hittar den en bild här som behöver läsas in. Talar om för nätverkskomponenten, hämtar den här bilden, och så fortsätter den. Så småningom, då har jag faktiskt inte tagit med här, men det skulle jag haft med då, att när den har hämtat den här CSSen, ja då kommer den ju också börja bygga upp den här CSS-objektmodellen där. När bilden dyker upp, ja då kommer den att börja använda den här bilden och lägga in den som en del i renderingsträdet här som kommer att och presenteras så småningom. Men vi ser, ja, det är flödet egentligen. Nu ser vi att det finns två andra bilder här som inte syns. Jag har inte med all HTML-kod här. Men vi kan tänka oss att det är tre bilder då som dyker upp i det här fallet. Här är egentligen inga konstigheter. Och det här visas för användaren. Här ser ni också varför... Och det här kan vi ju inte påverka. Eller? Kan vi inte? De här delarna. Ja, inte på ett enkelt sätt i alla fall. Visst, vi skulle väl kunna... Det finns ju vissa tekniker för att preloada bilder och lite sånt här. Man skulle kunna... Kanske tänka sig på, vi kan också påverka hur saker cachas. Den här CSS-koden här, den kanske inte ens behöver läsas in, för den kanske fanns på sidan vi besökte tidigare, så då är den, finns den i cachen. Så vi kan väl till viss del påverka, men i normalfallet så ser det ut så här och vi påverkar inte det speciellt mycket. Det vi kan känna till dock är ju att ni märker ju att sidan... Under tiden, och det har jag inte visat här, men under tiden så ritar sidan om jättemånga gånger. Så mycket den kan hela tiden då. Det kan ju vara då att den här bilden till exempel, första bilden, när den har laddats in, då läggs den ut på sidan. Det här känner ni säkert igen när ni är på sidor som har väldigt, väldigt mycket bilder och man börjar läsa och sen helt plötsligt hoppar texten ner. Och så hoppar texten ner, för det kommer nya bilder som läggs in i flödet då. För det är nämligen som så att innan bilden har laddats så vet inte webbläsaren hur stor bilden är. Så det första bilden kommer till webbläsaren så kan man öka storleken på vad den här bilden ska få plats och visa den då. Det där kan vi lösa genom att alltid se till att använda en height och width-attribut på våra bilder. Så att då vet rendering eller browser engine om hur stor bilden är redan från början. Så slipper vi sådana där saker. Men ja, det handlar mer om HTML och CSS. Väldigt enkel parsning av ett dokument. Då blandar vi JavaScript i den här nu då. Och då gör jag på det här sättet att jag lägger en skripttagg i headen. På precis samma sätt som vi länkar in en CSS-fil eller någonting. Men vi använder oss av en skripttagg. Och så sätter jag en source och jag talar om att vi vill läsa in en JavaScript-fil som heter index.js. Ingenting mer, jag bara skriver på det där sättet. Det är helt okej sätt att läsa in ett skript på. Inte rätt, men så här gjorde vi för 10 år sedan kanske. Då ser vi ett problem här nere när vi tittar på den här tidslinjen nu då. Vi börjar precis att parsa HTML, vi hittar vår style sheet, CSS, den hämtas. Och sen så upptäcker vi att här finns ett skript. Då kommer, eftersom JavaScript och den här doomparsningen sker i samma tråd, eller samma, vad ska vi säga, sker ja, men i samma tråd i webbläsaren, så bara fryser webbläsaren här. Alltså, eller fryser doomparsningen.
funderar jag ju lite när man ser den här bilden då. Mm. För det ser ju ut som det här som har att göra med CSS och det som gör med bilder, att det sker parallellt, ja, då. Det gör det. Men alltså, finns det något skäl till att JavaScript inte beter sig på samma sätt? Det finns ett skäl till varför parsningen av JavaScript. Alltså, från början så var det så här att vi, egentligen när man designade det här konceptet, så tänker man att kommer det något programmatiskt här, då är det bäst vi stannar och väntar, så vi får se vad det här kanske förändrar saker och ting. Mm. Så då pausar vi och så laddar vi in det här och så låter vi JavaScriptet göra sin magi och sen fortsätter vi efter det. Så det var ett designbeslut man valde från början. Sen har det visat sig vara ett dåligt beslut. Och vi ser egentligen anledningen till det här, att när vi efterfrågar den sträckade gula linjen, när vi efterfrågar det här JavaScriptet, då kommer webbläsaren att frysa. Mm. Tar det 3 millisekunder kanske inte användaren märker av det. Tar det 3 sekunder så kommer användaren att sitta och stirra på en då förmodad vit skärm. Mm. Och vänta. Och så körs det här JavaScriptet och sen så fortsätter parsningen. Och först då så kommer den att upptäcka att här fanns det bilder som behöver hämtas och så vidare. Det här gör ju att den här sträckan som vi ser uppe, den blir helt plötsligt mycket längre för att vi laddar det här skriptet. Och det här var ett skript, nu kanske vi har 10-talet skript som webbläsaren hela tiden måste vänta på. Det blir en ganska, riskerar att bli en ganska hackig upplevelse för användaren, och också någonting som man säkert har märkt, speciellt om man surfade mycket för 10 år sedan, så kunde det vara så där att man gick in på sidan så var det vitt och så fick man vänta. Så till sist kom sakerna. Idag upplever vi inte det, för att man gör på bättre sätt. Och det är också så att till exempel Google straffar ut den ganska ordentligt om man skulle ha sådana här saker för sig, om man försöker jobba med sökmotoroptimering till exempel. Det kommer in, vi kommer att prata, jag fick ju fråga här om multitrådning och sådär. Det kommer om 2 föreläsningar så kommer vi att prata mer i detalj kring hur det här fungerar. Men vi kan se det här som att vi har liksom, webbläsaren klarar bara av att göra en sak åt gången just nu. Den lyckas tala om för det här nätverkslagret att den ska ladda bilder och CSS parallellt, men den klarar liksom inte om. Den, så fort den talar om till JavaScript-motorn att den ska göra något, som pausar den, för den vet inte vad den här motorn ska göra. Det här är inget bra. Så här vill vi inte ha det. Så vi ska absolut inte göra så som jag har visat här uppe. Vad har vi för alternativ då? Nu finns ett antal olika alternativ. Det första har vi uppe då, skript. Det var precis det vi såg just nu. Mm. Inget bra. Vi ser det på tidslinjen här att den blev lite förstörd. Ett trick som man då har tagit sig an de senaste, skulle jag vilja säga, 10-12 åren. Men känner jag ju mig bekant med. Precis, och den rekommenderas till och med fortfarande idag. Man ser den på många olika ställen. Och det är helt enkelt att man ser till att lägga skripttaggen längst ner i body. Istället för att lägga skript i headtaggen så flyttar vi ner skripttaggen, lägger den sist i body-elementet. Mm. För då har ju parsningen av hela dokumentet är färdig då. Och då ser användaren sajten och sen börjar skriptet laddas och så kan den börja påverka den här sajten då. Väldigt, väldigt vanligt mönster. Ni kommer att se det när ni surfar runt, att det rekommenderas att man gör på det sättet. Absolut, fine. Mm. Kan finnas vissa poänger. Vi har bättre sätt att göra det på, men helt okej sätt att göra det på. För ett antal år sedan så introduceras det också 2 stycken attribut på skripttaggen, async och defer, som påverkar det här beteendet. För det första så tar det bort det här ganska idiotiska grejen att vi behöver ju inte vänta när skriptet laddas in. Det är ju ganska dumt att bara stå och vänta på att vi får ett svar. Nej, vi behöver ju inte vänta. Alltså, framförallt behöver vi väl inte browsering vänta på det. Nej, utan det är väl bättre, och precis som med bilder och CSS-skript, tala om att för nätverkslaget, hämta den här och så tala om för mig när den är färdig. Då fryser vi och så exekverar vi det här JavaScriptet. Och då kan man lägga async då, för det här kallas asynkront, att vi gör flera saker oberoende av varandra. Det finns en nackdel med det här, att ni ser den sträckade linjen där vid script async. Hur lång den är beror ju på hur lång tid det tar att ladda skriptet. Det betyder att det här skriptet kan börja köras precis när som helst under DOM-renderingen här. Vi vet inte när den där körs. Den kan köras i slutet om det tar lång tid, den kan köras mitt i eller precis i början. Jag bara funderar lite på vad händer då om inte hela DOM-strukturen är tolkad. Om det skriptet som körs där försöker använda någonting som, ska vi se här, om här skapas en videotagg och det där skriptet försöker påverka den videotaggen, då kommer det där skriptet att krascha. Mm. Eller kasta ett undantag och säga att den där videotaggen som du säger att du ska jobba med, den finns inte. Däremot, om det tar lång tid att ladda skriptet
och så kör skriptet på andra sidan videotaggen. Mm. Då kommer det att fungera. Ja. Och det här är lite lurigt, för då kan man få det där att när man sitter och utvecklar lokalt, bara, nej, det funkar ingenting. Och sen testar någon annan som sitter på en annan, så nu det funkar för mig. Och så får man så här konstiga effekter. Det här, jag fick fundera på. Ja, det många, måste vara speciella omständigheter. Ah, det är många fel i det där. Vi ska inte skriva kod som beter sig på det sättet till att börja med. Det är inte så vanligt att vi kommer att använda synk överhuvudtaget. Ett mycket bättre sätt i så fall är att använda defer. Mm. För då, vad vi säger här är att ladda skriptet så fort vi hittar det, men förskjut exekveringen av skriptet tills dess att domen är färdigpassad och är klar. Så då hindrar vi liksom inte sidan från att renderas upp för användaren. Var lägger jag den här typen av skriptägare någonstans då? De kan du lägga precis vad du vill, och jag skulle rekommendera att har man asynk eller defer, då lägger vi dem i head tillsammans med andra, alltså metataggar, där laddar vi våra stylesheets. Det är väl bättre att ha allting samlat, så missar man inte det helt enkelt. Ja, och men det sista sättet är ju det bästa såklart, tycker vi just nu i alla fall. Och det är introducerades i och med att webbläsaren fick stöd för ECMAScript-moduler. Och ECMAScript-moduler känner ni ju till, för det är de vi har skrivit hela tiden här. Gudskelov. Ja, precis. Och då har man introducerat det här webbläsaren, och då lägger man type module som vi ser där borta på skripttaggen. Det förfarande vi får då, om vi kör script type module och bara laddar en JavaScript-modul och ingenting mer, då får vi i princip det beter sig på exakt samma sätt som defer. Alltså att skriptet laddas asynkront parallellt med sidan parsas, och sen så uppskjuts exekveringen till sidan. Det är som flera olika delar laddas in. Ja, och det är också fördelen som vi har med moduler, att vi kan göra import i en modul. Det känner vi ju till. Alltså att vi laddar en modul som i sin tur importerar en annan modul som i sin tur importerar en tredje modul. Och då kommer alla de här modulerna att liksom börja laddas in. Och det går inte liksom att lösa med de andra grejerna. Inte på något sätt. Ett enkelt sätt, utan har vi klassiska JavaScript utan moduler, ja, då är det en stor skriptfil med all kod i. Och vill vi dela upp det här i flera skriptfiler, ja, då får vi lägga in flera skripttaggar. Mm. Finns det lite ful sätt att lösa det där på, som man kunde ha för sig för att dynamiskt ladda saker och ting i bakgrunden. Men ingenting jag kan rekommendera, utan idag när vi har tillgång till ECMAScript-moduler, absolut ska vi köra på script-type module. Det får så många fördelar, det finns massvis med fördelar utöver bara det här då, som kommer med moduler. Så vad ska ni använda i kursen? Ja, ni ska använda det senaste. Yeah. Det nedersta här. Ni behöver inte använda något annat av de andra. Men det är bra att känna till att de finns i alla fall. Framförallt eftersom när ni googlar saker så kommer ni att stöta på det här. Och tänk då på att alltid ange type module. Förr i tiden, om vi går tillbaka riktigt långt där, då fick man skriva type JavaScript. Och det berodde helt enkelt på att det fanns... Tanken med skripttaggen var inte bara att inkludera JavaScript, utan det var också att inkludera Visual Basics skript till exempel. Som var en ytterligare teknik. Men idag är det bara JavaScript vi har i webbläsaren, och därför skriver vi ingenting i type normalt sett. Är det att jämföra med type module i package JSON för Node.js? Behöver man ha... Ja, nu behöver både och. Nej, men alltså... Det... Eller ja, det är att jämföra med... Alltså, ja. På det här viset talar vi om att det här skriptet är en ECMAScript-modul vi laddar in. Och i package JSON då, när vi håller på i Node, så talar vi om att vi vill bara jobba med ECMAScript-moduler så länge som man filande som JS. Ja, så det är samma sak fast för browsern då. Ja, precis. Package JSON laddas ju aldrig upp till webbläsaren. Nej. Den används så att säga på serversidan sen. Sen kommer ni att märka att vi har en package JSON när vi sitter och utvecklar, men det är för vår utvecklingsmiljö i mångt och mycket i det här fallet. Package JSON och de filerna skickas aldrig till webbläsaren. Annars hade package JSON skickats till webbläsaren, då kunde man ju tänkt att webbläsaren hade tittat och sett att det är en type module, men det görs alltså inte. Ja. Då ska vi titta på hur vi kan skriva våra skript. Ja, men jag återkommer till det här med moduler, men det här är ju lite sätt som man ofta har sett och som man dyker på ibland. Jag har inte gjort det där med JavaScript, men style har jag gjort inline, den första större applikationen. Då skrev du all CSS-kod inline. Det var ju då gamla ASP.NET Webforms en gång i tiden. Oj, vad jag ångrade det sen när jag skulle börja byta på saker. Ja. Vi kan ju börja i den änden. Hur gör man när man skriver stilmallar? Jag inte tror jag att ni har blivit rekommenderade i alla fall att ni ska skriva style på varenda element i HTML-kod. Utan
troligtvis så har ni blivit rekommenderade, hoppas jag, annars får ni säga till mig för det. Men att skriva er CSS-kod i en separat CSS-fil och sen så länkar vi ihop det här då. Det är precis samma sak med JavaScript, att vi vill inte ange en massa JavaScript-kod i vår HTML, i våra HTML-element. Man kan också använda skripttaggen på det där sättet, att vi lägger in en skripttagg i vår HTML-kod och sen så skriver vi vår JavaScript-kod där i. Kan finnas fall givetvis när man skulle vilja göra det där, men i normalfallet så vill vi inte det, ja. Utan vi vill separera ut det här helt och hållet. Och vi håller bara på med normalfall. Ja, precis. Ja, det finns, alltså ni kommer vissa bibliotek som vill att man ska lägga in en kod där och sådär, så det finns alltid specialfall. Men nu med tanke på att vi har tittat på det här och vi vet vad det är som händer. Vad händer om vi lägger en skripttagg eller vi lägger någonting direkt på elementet? Jo, det som händer här uppe, det är samma sak som det översta exemplet här. Alltså att när JavaScript, eller så att säga DOM-parsern, hittar den här button, ja, då kommer den att behöva tolka den här koden som finns i onclick. Ja, inte just i onclick, förlåt. För att onclick händer först när användaren klickar på knappen, så den behöver inte exekvera den koden. Men den koden som står i skripttaggen här, när DOM-parsern kommer dit, då måste den pausa DOM-renderingen och så måste den exekvera den koden. Är det bara en konsol-log så går det ju blixtsnabbt givetvis. Mm. Men är det mer avancerad kod här så kan det till och med vara kod som hänger sig. Ja, då fryser renderingen. Mm. Så att, det är dåligt ur den anledningen. Det är dåligt ur den anledningen du sa att det blir ett helskott att försöka underhålla det här. Mm. Helt plötsligt så finns det JavaScript lite överallt i applikationer och det är jättesvårt att hitta den. Det är också som så att när vi pratar cachning så är det en fördel att ha saker uppdelat i många filer, för att då kan varje fil för sig cachas. Alltså har ni skrivit en statistics-modul till exempel? Ja, så det är inte möjligt för browsern liksom att upptäcka, aha, den här delen av en sida kan vi cacha. Nej, den kommer bara att cacha. Okay. Vad webbläsaren gör egentligen är ju att den räknar ut en hash av hela den här sidan. Alltså den översätter den här sidan till en sträng. Mm. Och så konstaterar den om den här nya sidan som kommer är exakt samma översättning här. Så de ser exakt likadana ut. Ja, men då, den kommer, men den kommunicerar det här mot servern i alla fall och ser om jag behöver uppdatera det här, kan man säga. Och den här typen av koden blir inte riktigt cachad på ett bra sätt heller. Det är framförallt om vi har lite större kodstycken som det kan vara aktuellt. Men vi ska inte blanda det. Det är väl det jag vill åt. På samma sätt som vi inte blandar HTML och CSS. Den viktigaste är väl nästan den där tredje punkten, men den har du väl redan berört lite. Ja, precis. Det var det jag sa i början. Att vi blockar DOM-parsen. Det är inget bra. Vi får också den här context-switchingen, att den måste byta mellan den här DOM-parsningen. Så måste den byta över till JavaScript-parsen. Och det finns ju viss latency inbyggd i det också. Så det är bättre att låta liksom all parsning av JavaScript ske i slutet. Hur gör vi då? Tumme upp ser vi här. Vi har väl redan skvallrat om det här. Alltså i head-elementet så använder vi skripttaggen. Vi talar om att vi vill använda type module. Och sen pekar vi ut sökvägen till filen. Det här kommer ni att få träna på lite när det kommer till den första Hello World. Det är ju två skripttaggar här. Precis. Om det hade varit som så att index.js här nu hade gjort import på den här myhello, då hade vi inte behövt en andra skripttagg. Nej, precis. Och hade vi... tolkat den där bilden tidigare. Yes. Och det kanske är så vi kommer att göra i de flesta fall. Att vi lägger in i index.js så talar vi om vilka komponenter behöver vi. Hade vi gjort både och, så hade webbläsaren skött det där åt oss. Den hade konstaterat att när den parsade index.js så hittade den även myhello. Okay. Så att den kommer liksom inte... Den bygger upp något som heter ett dependency tree. Hur alla moduler hänger ihop. Mm. Och den kommer att se till att undvika. För det finns alltid en risk att man får cirkulära beroenden också. Mm. För vad skulle hända om myhello anropar index.js och index.js försöker länka in myhello? Då kommer vi att få en rundgång där som jag tror är ganska säker på att webbläsaren tar hand om åt oss.